Vart fjärde år är det val. Då väljer folket sina representanter, politiker, som ska styra landet enligt folkets vilja. Alla från 18 år har rösträtt. Här, i framtidsväljaren, är det tvärtom. Bara du som är upp till 18 år får rösta. Din röst är ditt beslut. Ingen annan får bestämma hur du ska rösta. Du behöver inte heller berätta för någon hur du har röstat. Det är din valhemlighet om du vill. Uppdrag Framtid landar på Gateskolan i Arvika. Här kämpar eleverna för att alla barn ska känna till sina rättigheter och de globala målen. Jag heter Ian. Jag heter Beata. Jag heter Samra Witt. Och jag heter Viggo. Och vi jobbar med World Children's Prize. Ja, men vi jobbar ju med WCP för att vi ska få reda lite mer på vad det som händer i världen och lära oss om våra rättigheter. Ja, precis. World Children's Prize, WCP, är en organisation som jobbar med skolor över hela världen för att upplysa om barns rättigheter. Varje år springer barn världen över jorden runt loppet för att stoppa orättvisor. De får också rösta på kandidater till det fina barnrättspriset. Kandidaterna är hjältar som kämpar för barns rättigheter på olika sätt. Ja, vi håller på med ett grupparbete om James Kofi Annan. Och, ja, det är en man som jobbar med att hjälpa barnslavar och han befriar dem från fiskebåtar och sånt. Ja, och så sitter vi här i Sverige och bara, åh, vad jobbigt att göra läxan. Deras största dröm är att gå i skolan. Ja, alltså liksom, vi gör ju inte det här bara för att läraren säger nu ska du göra det här. Utan vi gör det för att liksom, vi vill och vi tycker det är intressant. Mål 4, god utbildning. Mål 5, jämställdhet. Mål 8, anställningar, arbetsvillkor och ekonomisk tillväxt. Vår kandidat jobbar med de globala målen 3, 4, 5, 8 och 16. Mål 3 är god hälsa och välbefinnande och menas med att alla ska ha rätt till sjukvård och bra mat. Jag vet inte riktigt vad hållbar utveckling är. Måla plakat och ta med till jorden runt loppet. Men plakat är viktiga för att man syns mycket mer. Så när vi går ner till stadsparken som det heter här då, så liksom visar vi skyltarna och säger och så liksom så att ja, folk förstår att det är någonting som händer nu. Jag tycker inte det är jättekul att springa, men när man gör det för någonting som är viktigt så är det, alltså då känner man ju bara, jag skulle kunna springa 17 varv till. Jag tycker om att engagera mig för att då kan man ändra på något. Jag håller med. Jag önskar att det skulle vara lite mer så jämnt mellan människor så att det inte är extremt fattig och extremt rika. Nej, precis. Det skulle vara så jämnt. Alla barn har rätt att säga vad de tycker i alla frågor som rör dem.
Enligt barnkonventionen har barn rätt att delta, uttrycka sin mening och bli lyssnade på. Vuxna ska lyssna på barns åsikt innan de bestämmer sig och ta hänsyn till vad de tycker utifrån barnets ålder och mognad. Det gäller förstås föräldrar men också politiker, lärare, tränare och andra som har makt att påverka barns liv och framtid. 2020 blev barnkonventionen lag i Sverige. De styrande som stat och kommun är skyldiga att se till att alla barn får kunskap om barnkonventionen, till exempel genom skolan. Men undersökningar visar att ett av fyra barn i Sverige inte vet vad barnkonventionen är. När barn tillfrågas tycker de flesta att de har väldigt små möjligheter att förändra och påverka sina liv. Och att det vuxna säger betyder mer än när barn säger något. Att barns röster inte är lika mycket värda. Möjligheten att få information och kunna göra sin röst hörd påverkas av många olika saker. Till exempel om barn får gå i skolan eller har tillgång till internet. Idag har 3 av 10 barn i världen ingen tillgång till internet alls. På den afrikanska kontinenten saknar 6 av 10 barn internet. Att alla barn har rätt till inflytande är inte samma sak som att barn ska bestämma allt. Ibland är det viktigt att vuxna bestämmer om de vet mer om en viss fråga och har mer erfarenhet. Men de ska ha lyssnat på barn och tagit hänsyn till deras åsikter. En del tycker att barn borde ha rösträtt för att kunna påverka mer. Sen Sverige fick allmän rösträtt 1921 har rösträttsåldern sänkts flera gånger. Först från 23 år till 21 år 1945. Då var det många som blev arga som tyckte att 21-åringar var alldeles för omogna för att få rösta. 1965 sänktes röståldern igen till 20 år, 1969 till 19 år och 1975 till 18 år som den är idag. I de flesta länder är rösträttsåldern 18 år. I några få är den 20 eller högre. Ett 10-tal länder i världen har sänkt åldern till 16 år, till exempel i Brasilien, Österrike, Argentina och Ecuador. De som vill att rösträttsåldern ska sänkas till 16 år även i Sverige menar att det redan ställs många krav på barn i den åldern, som att de måste betala skatt och kan dömas till fängelse, och att de därför borde få vara med och bestämma mer om politiken. En del säger att barnen ska ju vara med och leva mycket längre i världen än de vuxna och därför borde få vara med och påverka sin framtid. De som är emot att sänka rösträttsåldern säger att barn, vare sig de är 10, 13 eller 16 år, är för omogna och vet allt för lite om samhällsfrågor och politik. Många av dem tycker att barn kan påverka på andra sätt än att rösta. Vad tycker du?